Stort tack, tack Bianca Lady från Världskulturmuseet. Vi samlar, eller vi sparar på frågorna, så anteckna dem gärna. Och så kommer vi efter nästa talare ha en liten frågestund. Nu så kommer vi röra oss till ett mindre museum, närmare bestämt Härjedalens fjällmuseum. Och jag välkomnar upp på scen Elfrida Bergman. Elfrida, du är ju kulturanalytiker och normkonsult på Kub förlag, men vi känner ju också till dig som den som var med och startade upp Queering Sápmi. Det stämmer. Och du och din kollega Sara Lindqvist, ni jobbar tillsammans nu som konsulter i det här projektet på Härjedalens fjällmuseum som heter Arkiv Q. Precis. Och då förstår jag att ni ägnar er åt att demokratisera historieskrivningen genom att samla in historiskt och nutida material som kan användas för att berätta det som förut inte då har synliggjorts på Härjedalens fjällmuseum. Exakt. Och det ska bli jättekul att höra mer om detta. Varsågod. Tack. Jag pendlar med två datorer här för jag har mina anteckningar på den ena. Och, ja, men det läser sig. Så fint att vara här. Hoppas att ni orkar lyssna. Det blir queer salsa sen. Så ni får hålla ut. Men Arkiv Q alltså, det finansieras av dels av Härjedalens fjällmuseum självt. Men också Regionförbundet i Jämtlands län. Funäsdalens kommun, Kulturrådet. Och Riksutställningar har också gått in i projektet som en samarbetspartner. Just för att det är ett... Vi ser det ganska mycket som ett experiment. Hur kan ett litet museum jobba med att demokratisera historieskrivningen utifrån ett normkreativt perspektiv? Och det jag ska berätta om, det är en work in progress. Vi håller på just nu. Så jag kommer som visa lite olika spår och lite olika tänk som vi har haft under processen. Och jag vill börja med att säga att nämna Ola Hanneryd också, som är chef på Härjedalens fjällmuseum, som var den som initierade eller tog den första kontakten med mig och Sara. Och det började med att de ville hyra in utställningen Queering Sápmi och att vi, eller att han ville göra någonting mer och tyckte inte att det räckte. Han ville inte bara göra en tillfällig synliggörande av då i det här fallet queera samiska personer, utan ville på något sätt implementera och bygga långsiktigt på sitt museum. Så vi skapade helt enkelt det här projektet utifrån min och Saras kompetenser, vad vi kan, och välja bort sånt som vi inte kan, men också utmana lite vad vi kan. Och behovet som fanns på museet och vilken pepp som fanns där. Och jag vill också... Det här är Sanna som står i receptionen, en av tre anställda. Det är, alltså Härjedalens fjällmuseum har tre anställda. Det är Ola Hanneryd som är museichef och också är vaktmästare, guide, pedagog, gör allt möjligt. Det är Sanna som står i receptionen och så är det Kenny som är lite allt möjligt, kommunikatör. Jag tror han håller en del turer också och håller i fikat och så där. Det är ett fantastiskt museum men som är pluttigt och just därför tycker jag det är så fantastiskt att de har gått in med den här satsningen. Liksom. Och vi bestämde oss ganska tidigt för att normerna ligger, eller arbetets fokus ligger på normer kring kön och sexualitet. Och det har diskuterats lite under dagen och folk har haft lite olika perspektiv på det här med intersektionalitet. Men jag ska berätta hur vi har tänkt. Vi har tänkt att vi måste ha ett intersektionellt perspektiv för att det är så sjukt dåligt att återskapa normer. Alltså att å ena sidan säga att vi ska ifrågasätta och kritisera och nyansera den här delen av vår normativitet, men vi väljer bort den här. Det är en sak, att vi inte vill återskapa så här diskriminerande faktorer eller osynliggörande eller så där, och maktrelationer. Men också rent strategiskt att en missar så otroligt mycket om vissa faktorer, vissa diskrimineringsgrunder och annat väljs bort. Till exempel så gör men den som grundade Härjedalens fjällmuseum, nu tappar jag hans namn, men var en man som beskrivs som en patriark, som en ganska hård person och som brann för hembygden. Han hade också väldigt så här, stora funktionsnedsättningar som gjorde att han också var helt beroende av personlig assistans och hjälp i hela sitt vardagsliv. Och det
självklart så påverkar det hur han kan kommunicera sin maskulinitet. Han beskriver hur kärlek och relationer och liksom frustration till sin kropp i brev och dagböcker som han har skrivit, och är då samtidigt den här patriarken i maktposition. Det gör någonting. En funktionsnedsättning gör någonting med maskuliniteten. Och det hade vi inte tänkt på om inte vi hade tänkt på intersektionalitet. På samma sätt så gör, men i och med att vi jobbat med Kring Sápmi, så är kolonialismen och dens faktorer är ju i allra högsta grad relevant i Härjedalen som geografiskt område. Men också då när det gäller heteronormativitet. Kolonisationen av Sápmi gör någonting med könsrollerna, med sexualiteten och tolkningarna därav i historien. Som ett exempel så hittar vi Lapp Gunnil, beskrivs hon som, från Härjedalen, som dömdes till döden på 1600-talet. Inte bara för, hon dömdes som att hon hade utövat häxeri. För hon hade en konflikt med den lokala prästen. Hon hade barn utanför äktenskapet, vilket inte var ovanligt eller konstigt i en samisk kontext. Men i en svensk kolonial kontext så var det en synd. Hon drack också ganska mycket sprit och var ganska härjig och högljudd på gatorna. Och hon hade ett samtal med prästen med ett tillfälle om någonting, och då handlade de i konflikt. Och hon svär åt honom och hon så här, är skitförbannad på honom. Och när han går hem från hennes hus så trillar han, eller någonting händer som gör att han gör illa ryggen. Han är dålig flera år, och till slut så är det då hans anklagelser att det här förbannelserna som hon uttalade, eller ilskan hon uttalade på samiska, tolkar han som att hon har förhäxat honom. Och hon döms till döden för det. Och där ser vi ju så här, kön, sexualitet, kvinnors utrymme, kristendomen, kolonisationen, tolkningen av det samiska, konflikten mellan de två olika grupperna har liksom med vartannat att göra. Och hade vi inte tänkt på det så hade inte det varit ett relevant case. Men som vi nu då kan lyfta in för att bidra till historisk skrivningen av kön och sexualitet och hur det har gjorts i Härjedalen historiskt och i nutid. En sak som är, ja, som sagt, det här är då samma som jag sa. Det som är lätt på ett litet museum är ju att det är ganska lätt att implementera till hela personalgruppen. Vi känner allihopa, alla är peppade och det blir väldigt nära. Till skillnad från en institution som har kanske 50 eller 100 anställda. Det säger sig självt. Men jag tror att det är lika viktigt på en institution med 50 eller 100 anställda. Metodiskt, hur ligger till i tid? Typ. Ja. Metodiskt så har vi som sökt, det är ett experiment, vi har sökt på alla möjliga olika sätt. Jag har använt alla mina researchverktyg som jag bara har. Jag har gått med i släktforskargrupper på Facebook. Jag har gått med i gruppen Alla vi som älskar Härjedalen. Och liksom sökt efter, så här, är det någon som har släktforskat och hittat någonting som skiljer ut sig på något sätt? Vi har kontaktat såklart Härjedalen Pride, HBTQI-organisationer lokalt, och vi har även haft en del workshops med skolor som både då har varit utbildande för dem men också insamlande för oss, där skoleleverna helt enkelt fått skrivuppgifter i svenskan där de ska prata om normativitet som vi tidigare haft ett workshopsamtal om. Men nu ska jag visa några exempel på vad vi hittat. Här är då hermafroditen Esbjörn från 1735, dog han eller hen, som vi då via arkiv, bra, tack. Och det här var via släktforskarförening på Facebook. Vi fotade dens hus som finns kvar, en gård från tidigt, från 1600-talet. Vi vet att den fick ärva ett torp på gården, så vi vet att den inte blev förskjuten av sin familj. Mer vet vi inte, men det är något. Vi har också kollat på, ja, nu stämmer inte det här, spännande, fotoarkivet Gosa, gårds- och säterarkivet med gosiga gubbar som jobbar ideellt, har bjudit in oss att söka i deras arkiv, där då Sara Lindqvist, min geniala kollega, har grävt och letat efter saker. Och vi vet ju ingenting om de här personerna, men det vi har som också det här med att skapa sanningar eller osanningar är vi inte så intresserade av. Vi är intresserade av kittlingen i att eventuellt möjligtvis händelsevis kan
det här har varit någonting. Och om inte det så kan vi i alla fall konstatera att hur kön kanske gjordes då är, vi tolkar det på ett annat sätt idag. Vår blick är präglad av historia och nutid när vi tittar på historien och att vi försöker synliggöra det också. Vi har också kollat på basutställningen, räknat kön. Jag tyckte det var jättemycket kvinnor på bilderna där. Men när jag räknar på dem som jag, enligt min blick, tillskriver en kvinnlig identitet så var de hälften så många. Och när vi kollade på namngivna kvinnor så var det en tiondel. Och när vi kollade på hur många kvinnor som har någon form av statusposition och eller profession eller hantverkskunskap så var det 2 namngivna kvinnor. Medan det var 10 gånger så många namngivna män. Och det säger någonting om historieskrivningen och vilka insatser som behöver göras. Vi har också intervjuat folk. Här är på väg till Lillhärjöbygget, kulturreservat utanför Lillhärjödal. Som hans släkting från 1600-talet som kallas för Hönehans, som drog runt på bygden och gav bort friarband, skoband till karar på bygden. Prästen ska också ha sagt, jag tror det var prästen, som kom på Hönehans med en annan kar att de red så att röva sved. Och den här berättelsen finns liksom då kvar hos hans nu levande släktingar. Vi har intervjuat nu levande hbtq-personer från bygden, deras livsberättelser till arkiven. Vi har tagit in såklart queera aktiviteter och bara lägger in som sådana här dokument till exempel. Men också tittat på då arkivmaterial som finns. Till exempel vinflaskan som är benämnd som Felix de Chateau, som har, alltså en Felix som har odlat vindruvor i fjällvärlden i Härjedalen och producerar sitt eget vin, och han beskrivs som en underlig figur. Hans vin finns i arkivet och var en normbrytare. Vi ska forska mer på detta. Avslutningsvis så, vi är som en work in progress, vi ska inte producera något, men det här fantastiska museet, här är Kenny och Sanna. I somras på Härjedalen Pride så tog de det här gamla 70-talstältet och så inkluderade de det här smycket som kallas för Vivallens smycket, som är från en 1000-årig grav som först tolkades som en svensk grav för att i början av 1900-talet så beskrevs den som en svensk grav. Sen vid senare efterforskningar så visade det sig att det självklart är en samisk grav. Och den här personen som de då hade trott var en kvinna, som var den som hade, hon hade begravts, den hade begravts med en massa pärlor, ett orientaliskt bälte, det här smycket, och var centralt placerad. Då visade testen att det var ett mansskelett. Så de ställde ut den på Härjedalen Pride och med frågeställningen, kan det här ha varit Härjedalens första transperson? Vi vet inte. Det kan ha varit så. Kanske är det bara vår nutida normativa blick som vill definiera, vill positionera. Men det vi vet är att för de hbtq-personer som lever i Härjedalen och för mig också som inte lever där, är det bara en kittlande tanke och det liksom känns som ett slag i normens mellangärde att det kan ha funnits normöverskridare så sent tillbaka som 1000-tal i Härjedalen. Men där tror jag att jag slutar och bjuder in för frågor. Tack! Ett slag i normens mellangärde, twittrade ni, hashtaggen queerkultur. Härligt. Och välkommen upp igen, Bianca Lady. Vi slår ihop er en frågestund här, för ni har ju en del gemensamt. Dels att ni är vana att jobba med intersektionellt perspektiv, men också att ni symboliserar strategiska samarbeten. Mm. På Världskulturmuseet så jobbar ni aktivt med strategiska samarbeten, och det var en del av den här utställningsproduktionen inför Playground. Och du, eller Frida Bergman, du är ju lite resultatet av ett strategiskt samarbete kan man säga, som Härjedalens fjällmuseum gör. Jag är resultatet. Du är inte resultatet, du delar processen. Men jag menar att du är den som blir anlitad i ett sånt strategiskt samarbete. Mm.
Innan jag öppnar upp för frågor så vill jag passa på att fråga, vad är råden till museer som vill börja jobba mer aktivt med strategiska samarbeten och därav öppna upp för nya frågeställningar och perspektiv? Jag tror att nummer ett är att rannsaka sig själv och att se sin egen maktposition. Och att så här, för det gör jag, det var jag och Sara tvungna att göra också, eller vi ville göra det i Queering Sápmi som icke-samiska personer. Att så här, oavsett vilken du representerar en institution eller jag var liksom bara jag i det projektet, så har vi alla privilegier och maktpositioner och vi tillskrivs också en massa saker som kanske inte alltid är sant och som inte är så helt bekväma att bära. Jag fick lära mig att bära en kolonial ryggsäck som är min individuella ryggsäck att bära, men som jag kanske inte egentligen har personligt klander för, och att kunna skilja på det. Och på samma sätt så tror jag att institutioner behöver lära sig att, men bara för att vi som jobbar på det här museet nu är the good guys, så måste vi också se vad vi i den här positionen representerar och hur andra läser oss. Och att synliggöra det, bjuda in till kritiken och att välkomna den kritiken innan en gör någonting annat, skulle jag vilja säga. Tack. Janka? Ja, word säger jag. Och vad svårt det är. Jättesvårt. Och jag tänker också att jag tycker vi har fått så himla bra råd under dagen, så jag tänker att jag bara upprepar liksom, bjuda in helt enkelt. Och då göra det inte som att nu ska vi göra tillägg eller ni måste hitta oss eller så, utan faktiskt ut, lyssna in, vad är det som händer, varför är detta intressant, och också då var verkligen beredd att öppna upp genom att göra sig sårbar. Tack. Frågor, kommentarer? Där har vi en fråga. Hej Emil. Hej igen. Nu har vi förvarnat Bianca om det här, men jag har faktiskt frågor till båda två. Jag tänker två saker. När Croydon Museum and Heritage Service gjorde sin utställning Lifetimes, då samlade man in historier från homosexuella män och lesbiska kvinnor. Och då anställde man en homosexuell man och lesbisk kvinna för att göra den här insamlingen. Så jag tänker lite hur ni förhåller till att samla. Och det här kallas för peer-to-peer. Alltså när det är en från gruppen som samlar in från gruppen, att man då skapar större förtroende. Och då tänker jag lite hur ni förhåller till det när man kommer från en majoritetskultur och frågar personer som är avvikande om det, och då uppstår hinder. Jag tänker också ni då har samarbetat med den här projektverkstaden. Det var min ena fråga. Sen andra är lite det här med berättelser. För jag är lite av åsikten att det finns en risk när man samlar in berättelser att man fokuserar på berättelserna och inte på sammanhanget som berättelserna bildar tillsammans. Och då undrar jag lite hur ni förhåller er till det. Vad menar du? Jo, alltså det är att det finns en risk att man snör in på berättelser och inte på strukturerna bakom som skapar förtrycket som berättelsen handlar om. Yes. Utan att man bara lyfter upp själva berättelserna. Yes, Emil, får jag svara nu? Ja. Tack för att du gör mig till en utav de privilegierade normativa personerna. Jag tror inte du vet riktigt vad jag har för andra identiteter eller vilka intersektionella korsningar som är i mig. Så jag ställer inte riktigt upp på det. Det är inte så att vi alltid måste outa alla våra olika identiteter eller så. Och det är inte säkert att det är så, att det nödvändigtvis är så att vi inte har erfarenheter eller levd erfarenhet i våra respektive liksom, projektgrupper. Inte sagt med det att vi inte måste bjuda in många, många fler och att vi måste vara fler. Och jag tycker att det är viktigt att det du tar upp, peer-to-peer. Men jag tror att vi också ska vara om just den här sårbarheten och att kunna förändras inom organisationen, om vi faktiskt skriver under på det, ja men då händer ju någonting med oss eller de som, om vi nu ska göra att vi och de som då är liksom det normativa privilegierade. Jag tror att det är viktigt att vi också ser att de här olika projekten också har en omformande och en förändrande potential verkligen i den stora organisationen. Så det är det ena. Jag vill bara, det var liksom ett svar på den frågan. Och sen när det kommer till berättelser så måste jag tänka lite på den frågan. Har du lust att
Nej, men jag tänkte också att, eller jag vet inte om den första frågan var riktad till mig, men alltså, men jag håller med, för att det är verkligen problematiskt, tänker jag, att alltså det är asproblematiskt när en vit medelålders heteroman i maktposition står och pratar för en grupp som han själv inte tillhör och tror att han förstår någonting. Det är alltid problematiskt, på samma sätt som det är problematiskt att jag står trots 4-5 års arbete med Queering Sápmi och berättar för er hur det är att vara samisk hbtq-person. Jag gör inte det, men det jag gör är att skapa en arena där deras röster hörs och synliggörs, och jag gör mitt absolut bästa för att liksom att göra det, och där har jag ett ansvar. Och sen är det ju som att sen som flata och queer och allt möjligt, så är det klart att det är mycket lättare att få ett förtroende. Det är också mycket lättare när folk vet att jag gjort det här projektet innan, som ett hänvisningsprojekt, och att det slutresultatet finns där ute redan. Och jag tror att, men jag tror också att bara för att du är hbtq-person, eller bara för att du inte är vit, eller för att du, alltså så här, så är du liksom inte expert på strukturerna. Man kan vara, ha noll diskrimineringsgrundsidentiteter i sin kropp och sin skalle, och ändå vara en väldigt bra normkritiker. Så det handlar om tilltal och vem du säger dig representera, tycker jag. Men sen så, och jag tänker också att det är så farligt när det blir ett komplex för så här, men vem är jag, vem ska jag, vad ska, för det blir också som ett sätt att inte göra någonting. Gör någonting, men säg också jag är inte det här, så därför kommer jag säkert säga en massa jävla puckade grejer, jag kommer återskapa en massa normer, det gör vi hela tiden, för normerna sitter i alla våra kroppar liksom. Men snälla hjälp mig, att om jag säger något idiotiskt, tilltala mig och säg det då till mig så jag kan bli bättre. Men döm inte ut mig som människa för att jag råkar göra det. För då tror jag att vi är ute på hal is om vi ska börja så här picka på varandras identiteter. Ja, men då tänker jag att jag går vidare med berättelser. Då tänker jag att berättelserna, jag håller helt med om det här, alltså problemet att det kan bli liksom att berättelserna står vid sidan av, och att det liksom inte är att man faktiskt belyser makt eller det normativa, utan istället liksom ska visa på det som avviker. Men jag tror att berättelserna kan ha den potentialen. Jag är helt övertygad om det. Att berättelserna som sådana, som partikulära, har verkligen förmågan och möjligheten att liksom belysa någonting som är mycket mer allmänt, mycket mer generellt, och därigenom också ifrågasätta, belysa makt och diskriminerande strukturer. Så jag tänker att det är liksom lite det som vi sysslar med jämt, även när vi sysslar med föremål. Alltså där kommer vi väldigt nära en genuin berättelse, en genuin liksom, upplevelse av att vara människa på olika sätt. Och det, den, kan vi få grepp om det, så kan det också ställa mycket större frågor. Så det tänker jag kring berättande. Det är mitt försök till svar på den frågan. Men så jag tänker också, som i Queering Sápmi så var det ju asviktigt att lyfta de där berättelserna, för de var så otroligt osynliggjorda och ohörda. Men sen gjorde vi ju det på ett sätt där vi försökte, alltså hur vi ställer frågor. Vi ber inte bara någon berätta om sitt liv, utan jag frågar explicit så här, hur har normen påverkat dig i ditt liv? Hur har normen påverkat ditt livsutrymme? När i ditt liv upplevde du att, bara för att du är tjej, att du inte fick göra så här eller göra så här? Berätta om det. Så konkret som möjligt. Så det handlar också om en intervjuteknik. Vad för berättelser vi söker och varför. Liksom. Och sen, jag var inte inne så mycket på det, men i basutställningen till exempel, där tittar vi på hur normerna görs. Vilka berättelser finns? Och det är de normativa berättelserna. Hur kan de kompletteras av andra berättelser? Men också som det där bildexemplet jag gjorde, där så här, nutida normer syns i texten så här. En mor kunde råda sin son att granska fästmäns ladugård. Om siltapparna var nytvättade och fina var fästmän en ordentlig flicka. Jag tänker att man skulle kunna berätta exakt samma historiska fenomen, men göra det med en annan text. Eller bredvid den här textskivan, titta, kolla så här, titta här! Den här textskivan skrevs på den tiden, kanske 1988. Då såg vi på det så här. Hur skulle vi säga, vad kan vi se om könsroller och normer på 1988, genom att se på den här textskivan, ställa frågor till varför är det relevant att beskriva det här så här. Men det är som nästa steg i ArkivQ, att
liksom omsätta det vi har hittat och upptäckt i praktik och implementera det in i basutställningen. Och så. Mm. Och det här är en så spännande diskussion så jag vill egentligen inte avbryta den. Men jag är glad att den här dagen inte är slut än och vi har en dag imorgon så vi kan fortsätta. Till er som följer livesändningen så vill jag säga nu att det är en liten paus. Och återkom till oss klockan 16.20. Då ska vi samtala nakenhet. Missa inte det. Får jag dra en rövare i en minut? Eller 30 sekunder. 30 sekunder, varsågod. Jag har fått Malin Hellqvist Selén, koreograf, gör ett nytt verk som kallas för Missionären. Som fokuserar på lesbiska missionärer i Västerbottens inland tidigt 1900-tal. Jag är researcher. Sjukt kul jobb. Jag bara säger att om det tinglar till någon liten klocka, lesbiska inom missionsrörelsen, ensamlevande kvinnor i Västerbottens inland, kvinnor som har levt och följts åt, kanske som vänner, men vad vet vi vad som händer i sängkammaren. Så här, om det tinglar till i någon på något sätt så hugg mig. Vore sjukt tacksam. Tack. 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 Nu kommer vi till dagens kanske minst väntade programpunkt. Det här ska bli jättekul tycker jag. Dansglädje kan aldrig vara fel och nu så ska vi välkomna